Ja, Vad är det som händer? här Vi har en blandning svaveldioxid och syre som upphettas. Och från början så reagerar de med varandra. Men efter en tid så ändras inte koncentrationerna av svaveldioxid och syre. Varför? och Vad är det då för system som finns i behållaren? Ja, Om vi har väl svaveldioxid så har vi SO2. i Gasform här som får reagera med O2. I gasform. Och det som bildas då det är svaveltrioxid. SO3. Gasform. Sådär. Så ett syre lämnar syremolekylen och fastnar på svaveldioxiden. Och bildar den här svaveltrioxid. Men då behöver vi två stycken där. Och vi behöver två stycken där för att få reaktionsformen att gå ihop. Så det här är vad som händer från en början. Så från början så minskar koncentrationen av svaveldioxid och koncentrationen av syrgas minskas och den här koncentrationen svaveltrioxid kommer att öka. Men allt eftersom att den här reaktionen sker så kommer det här ämnet också att börja sönderfalla och återbilda svaveldioxid och syrgas. Så den här reaktionen är inte en enkelriktad reaktion utan det är en sån här reversibel reaktion som kan ske åt båda hållen. Så svaveldioxid och syre kan bilda svaveltrioxid och svaveltrioxid kan falla sönder och svaveldioxid och syrgas. Sådär. Okej. Okay. Så det som händer då, det är att fortsatt så kommer svaveldioxiden och syrgasen att reagera och bilda den här svaveltrioxiden. Men svaveltrioxiden kommer att börja falla sönder i samma hastighet och återbilda svaveldioxid och syrgas. Och när reaktionen går lika snabbt åt vänster som åt höger då kommer koncentrationerna av de här tre ämnena som då finns i den här blandningen eller i den här lösningen inte att, eh, kommer koncentrationerna inte att förändras. Men däremot så kommer hela tiden reaktionen att ske. Reaktionen i sig avstannar inte. Utan det är bara det att reaktionen sker lika snabbt åt båda hållen. Så att det ser ut som om den har avstannat.